Solen strålar som lyser över Monitor ERP Arena och Gävle den här lördag eftermiddagen. Och det är Frölunda som är på besök i en sån här gastkramande, häftig match som står på spel. Dimitri Timashov såg ni där, är bra på slutet. Någon som har också klivit fram, Jussi Olkinuora, verkligen mellan stolparna för Mikko Manners manskap som kommer till den här matchen med två raka segrar och 5 av 6 möjliga poäng. Vi gör oss redo för en, vad som kan bli en riktig gastkramande match för i alla fall publiken som har sympatier för antingen Brynäs eller Frölunda. Vi har gästande lag Frölunda i vita dräkter och då är vi igång med den här matchen. Emile, Linus Ölund. Ölund och helt fri framför står Nico Olesen. Det är ju en spelare som Frölunda absolut inte får lämna så omarkerad framför egen burväktare. Respektive burväktare, men likväl, det är och går fort med Anton Rudin. In i offensiv zon, här kommer skottet och retur! Och det är 1-0! Och Hannes Björninen som trycker dit ledningsmålet. Inför Rudin. Testar avslut. Nytt avslut kommer till Lindstein. Pucken ligger inte över mållinjen. Det är nära, nära, nära. Ytterligare påhälsning från Brynäs. David Edström, tekning i egen zon. Hon tappar den och då är det 2-0. Klockren tekningsvinst för Brynäs. Numerärt överläge för hemmalaget. 12,5 sekunder kvar av öppningsakten. Återigen, tekningsvinst gör att man får skottläge här. Johannesson som skickar pucken vidare för Linus Ölund. Det är en väldigt fin tekningsvariant. Till och med, och ger in det här skottet som passerar samtliga. Istället vänder det på spelet, Nico Olesen och Lasse Johansson får inte undan pucken. Och det är 3-0! Lasse Johansson gör en rofferibbevall från SM-finalen 84. Missar och lämnar helt öppen målbur. Inget passningsalternativ alls där. Anthony Greco petar till slut ut den till Innala. Skottläge för Hasa i mål. Viktig reducering för Frölunda i det numerära överläget som har jäckat Roger Rönnberg den här säsongen. Spelat där åt in i mitten, öppnar upp det för Oskar Eklind. Eklind, frilägg, och vad stark han är. Oskar Eklind, det måste vara straff. Det är straff. Mot Lasse Johansson. Hannes Björninen för att bli tvåmålsskytt i matchen. Och det blir han. Det ser retfullt enkelt ut när Hannes Björninen skrinnar in och trycker dit sitt andra mål för matchen. Mats Rosen Olsen. Patrik Karlsson, och det är en kvalificerad benparad utav Olkinuora. Oj, på den styrningen utav Niklas Lasu som fortsätter, och skottet strax utanför utav Lasu. För styrning undan utav Brynäs spelare. Grinnella som tar vid in framför, och pucken som via Brynäs klubber går utanför. Bra möjlighet för Erik Borg. Här kommer Nico Olesen, det är frilägg i 3-1. 3-1 för Brynäs för att stänga den här matchen. Och Lasse Johansson som håller liv. Med 5 sekunder kvar så du säger det klockan och måltavlan över att Brynäs vinner. 4-1 och tar 3 viktiga poäng för Gävlelaget när man återigen klappar om målvakten Jussi Olkinuora som fortsätter att spela väldigt, väldigt inspirerande.